Fredrik Rönnlund och Åbo Akademia alumni. Jag funderade en lång stund. Jag sökte originellt eller tänkte på att söka till Otnäs och var där till och med på preppkurs. Men sen så kom jag i andra tankar och tänkte att jag kan faktiskt studera vid Åbo Akademi och Åbo och få samma sak som jag tänkte där då. Jag tänkte gå till diplomingenjörslinjen där, så tänkte jag tar här diplomingenjör och så kan jag ta ekonomi och magister på samma här vid sidan om. Och en stor del var nu också att Åbo som stad, här är du integrerad i samhället och inte mitt i skogen med en buss färdig från centrum då. Att det var också en stor sak för mig. För tillfället jobbar jag som COO, det vill säga Chief Operating Officer på Lido Marketing Technologies, en av de snabbast växande marknadsföringsföretagen i Finland. Efter att jag blev färdig så grundade jag först ett eget företag som blev en av Finlands största bokningssystem. Sen har jag jobbat en kort par års stitch inom konsultering och efter det endast i olika startups. Då. Jag jobbade på Vadin först som försäljare och sen marknadsföringen, var 2 år i USA i Silicon Valley också där. Och sen har jag jobbat inom maskinlärning på Valohai i ett par år och nu då på Lido då. Så sitter massa olika saker men mest inom go-to-market-sidan inom så high-tech och olika startups. Högskolestudierna har gett åt mig ett tankesätt som att gå in to the root cause som Elon Musk säger också, att hitta liksom orsaken till någonting, varför det fungerar, varför det inte fungerar och fråga liksom why flera gånger tills man hittar orsaken till någonting. Och sen det kombinerat med ett liksom praktiskt intresse att göra för hand saker, tycker jag att vara liksom där varför jag har tyckt om att vara i arbetslivet och vad jag tycker om att göra, att kombinera det praktiska med det där teoretiska och fråga varför. Också en viktig del var nog liksom kompisar för livet och hitta olika vänner inom studietiden och så här. Men de där 2 sakerna har varit de viktigaste nog. Favoritställe, jag tror det tyvärr är hemma. Jag bor själv i Åbo, men jag tycker om skärgården jättemycket, att vara liksom lite utanför Åbo, men skärgården är väldigt nära här. Och sen kanske åbåtarna annars i Åbo, det tycker jag liksom så här känns bakt för Åbo, att ha Aura Å där och sen åbåtarna specifikt där, så det är någonting kiva där. Alltså, det bästa med Åbo är att du kan studera men samtidigt leva livet och se samhället och träffa vänner från olika ställen i Finland också. Och du behöver inte låsa dig in i en viss silo och bara och studera där inne i ditt egna rum, utan du hinner träffa andra människor från olika bakgrunder. Så det är nog en melting pot vad Åbo är verkligen. Det som jag kommer ihåg från studietiden, olika jippon på olika krogar eller runt i halare på stan och sådär. Det var bra tider och man fick kompisar för livet där just så. Så att studierna inte bara är att pänta och ta tester, utan det är liksom att ha roligt tillsammans med kompisarna. Och liksom Åbo är en jäkligt bra stad för det, i och med att vi har liksom centrum så nära alla universiteten, liksom akademin och Turun yliopisto och Kauppakorkea, allting är så nära, allting är liksom gåavstånd från centrum, så det är liksom det som gör det huippupaikka.